Vi ska som sagt, vi ska nå 100 miljarder i omsättning på svensk livsmedelsexport senast 2025. Det är ett tufft mål, ett spänstigt mål, men jag är helt säker på att vi kan nå det. Vi inledde förra året en historisk satsning på livsmedelsexporten. Jag tror det som måste fram när jag tittar på de utmaningar vi står inför, det är, och vi ska följa det medicinska, för där har Sverige varit framgångsrika. Så att det är medfood. Alltså ett nytt segment. Vi gör mat idag så vi bara ska sälja och kränga som gör oss sjuka. Vi ska ha helt nya produkter som gör oss friska hela vägen. Jag tror att vi måste också hjälpa de här småföretagen att våga ta steget ut. För vi pratar här om patent och det måste vara världsunik på någonting. Men vi är så extremt duktiga på saker och ting hemma. Att det är fler som vill in i den här branschen med färska pengar. Det som jag drömmer om, det är ett North Food. Det finns plats för fler Oatlys. Om vi liksom ser vårt dryckeserbjudande, det är det som är, det är där vi har lönsamheten. Det är 3-4 gånger högre lönsamhet inom svensk dryckesindustri jämfört med det som vi tuggar i oss. Ni vet, jag brukar skoja om det. Låt inte konsumenten behöva tugga, för han blir glad när man får dricka det. Då betalar han 3 gånger så mycket för det. För 5 år sedan lanserade vi ett food hackathon för att få liksom globalt intresse för att komma till oss. Nu i januari hade vi 30 länder som kom och tävlade från Peru till Indonesien. Så vi har ett rykte. Det har gått rätt snabbt att börja marknadsföra oss om den här spännande. Och det är ju de svenska värdena både på innovation, miljö, hållbarhet, teknik. Så att vi har mycket nytta av alla andra branschers bra innovationsarbete när det gäller livsmedel också.